62, ingen skadad. Eldställningar! Eldställningar! Skyttar! Fältesmitt! Ut i den! Skyttar! Tiden är så god! Kämpat! Skyttar! Fältets mitt i del! Höger en! Rätt! Målet är kämpat! Skyttar! Lippan! Högt till allt! Målet nedkämpat! Skyttar! Fältet mitt i del! Skyttar vi raken! Ingen operation! Högst en hand! Elden ligger rätt, fortsätt! Målet nedkämpat! Skyttar hit om de skyttarna! Rätt, elden ligger rätt! Målet nedkämpat! Skyttar hit de brinnande vraket! Skyttar hit de brinnande vraket! Ingen observation! Skyttar! Fältets högre del! Ingen observation! Låt den! Målet nedkämpat! Skjut! Skjut!